God förmiddag och varmt välkomna till presentationen av SNS konjunkturrådsrapport 2021, Digitalisering och konkurrens. Årets konjunkturråd består av Sten Nyberg, professor i nationalekonomi vid Stockholms universitet, Rickard Friberg, professor i nationalekonomi vid Handelshögskolan i Stockholm, Björn Lundqvist, docent i juridik vid Stockholms universitet och Robin Teiglund, professor i teknikens ekonomi och organisation vid Chalmers tekniska högskola. Och det känns otroligt roligt, måste jag få säga, att hålla den här rapporten i min hand. I den beskriver och analyserar forskarna digitaliseringens effekter på konkurrensen och det regleringsarbete och de rättsfall som just nu pågår bland annat i EU och i USA kring det här området. Forskarna ger också sin syn på vad som behöver göras för att Sveriges konkurrenskraft ska stärkas i den globala digitala ekonomin. För att kommentera forskarnas analys och slutsatser har vi bjudit in näringsminister Ibrahim Baylan, som även lämpligt nog har innovation i sin portfölj. Alison Kirkby, som är vd och koncernchef för Telia Company. Och Sara Övreby, som är samhällspolitisk chef för Google Sverige. Jag heter Ilinka Benson, jag är vice vd på SNS och jag kommer leda dagens samtal. Vi kommer börja med att forskarna presenterar höjdpunkterna i sin rapport. Därefter ger näringsministern sin kommentar och sedan Alison Kirkby sin kommentar. Och sedan kommer vi avsluta med ett panelsamtal som inleds av Sara Övreby. Det är otroligt roligt att ni är så många som är här och lyssnar idag. Vi är över 300 anmälda till webbinariet. Och jag uppmuntrar er i publiken att ställa frågor. Ni kan skriva in dem när som helst under mötets gång i Q&A-funktionen. Och i synnerhet om ni vill ställa en fråga till näringsministern eller Alison Kirkby, så gör det direkt under deras kommentarer. Så försöker jag plocka upp dem direkt efteråt, eftersom de två tyvärr inte kommer vara med vid panelsamtalet. Under själva panelsamtalet har ni också möjlighet att ge en muntlig kommentar. Och om ni känner er sugna på det, så är det bara att trycka på raise hand-funktionen. Med de orden så skulle jag vilja lämna över ordet till Sten Nyberg att introducera rapporten. Varsågod. Tack så mycket. Jag kommer inleda den här presentationen, men eftersom vi är en liten grupp så kommer ni att kort få höra från alla författarna som ni ser på bild här, men snart kommer att se i verkligheten. Jag tänkte börja med några omvärldsspaningar gällande digitalisering och konkurrens. Och först då digitalisering. Så under 2020 så hade 7 av de 10 högst värderade företagen i världen på något sätt digitalisering som födkrok. Och backar man bandet till 2010 så fanns det bara Microsoft och Apple med på den här listan. Och backar man ytterligare lite grann så var det nästan inga alls, bara Microsoft. De flesta av de här är digitala plattformar. Hur ser det då ut med konkurrensen? Ja, det finns en del nya forskarrapporter som ser tecken på minskad konkurrens i stort, ska man säga. Men övervinsterna här är ganska skevt fördelade. En annan trend är att kapitalets andel av fördelningsvärdet har ökat medan arbetet har minskat. Vilket bidrar till ökad ojämlikhet, vilket i sig är en politisk het potatis. Hur ser det med de här jätteföretagen och konkurrensen då? De flesta av techjättarna är, ja, snart sagt alla, indragna i olika konkurrensrättsliga processer på båda sidor av Atlanten. I EU så överstiger böterna bara i de här tre Google-målen 80 miljarder svenska kronor. I USA så har en av konkurrensmyndigheterna där, Federal Trade Commission, stämt Facebook för monopolisering och syftar till att få Facebook att avyttra Instagram och WhatsApp bland annat. Amazon, Apple, Google, Facebook, alla är föremål för konkurrensrättsliga processer. Myndigheterna har skärpt tonen överlag och det är nya spelregler på marknaden och regleringar på gång. Den 15 december föreslog EU en ny plattformsreglering, The Digital Markets Act. Digital Service Act är på gång. I USA så hölls
kongressförhör med ledarna för de stora techjättarna under hösten. Och det finns en mängd rättsfall både på federal nivå och på delstatsnivå gentemot de här företagen. Nu senast i Australien har man infört en reglering som tvingar plattformar att betala för nyhetsinnehåll, vilket lett till en del rabalder med Google och Facebook, där Google har kommit överens och Facebook har varit lite mer konfrontativ inledningsvis. Men digitalisering är inte bara plattformar, utan det är också så att konkurrensen ökar på många håll. Så digitalisering innebär minskade friktioner, handelsfriktioner, skärpt konkurrens, men också nya möjligheter. Och det är en miljö där små fördelar kan få stora effekter. Så låt mig uppehålla mig lite grann vid den här sista punkten. Så digitalisering kan som sagt skärpa konkurrens och öka möjligheter. Så små och medelstora företag kan nå ut globalt, men samtidigt så kan de möta global konkurrens på hemmaplan. Och när tjänster och varor bara ett klick borta, så finns det ingen anledning att välja en lite sämre produkt om en bättre produkt är tillgänglig för ungefär samma pris. Så små kvalitetsskillnader kan ge stor effekt. Det här ger också starka incitament att investera mycket i FoU eller varumärken. Och de här incitamenten växer ju större marknaden blir. Så att på flera marknader så kan man få kapplöpningar i investeringar som driver mot utslagning och mer koncentration. Och naturligtvis bättre produkter och starkare varumärken. På en global marknad för mobiltelefoner ser man en ganska hög marknadskoncentration nu. I en sån miljö så måste man vara tillräckligt bra för att kunna överleva. Och det här innebär också att lokala förutsättningar för företag som ska växa och se stora betyder mer. Och Sverige har varit framgångsrikt i det här avseendet med flera så kallade enhörningar som Spotify, Klarna, Evolution Gaming på senare år. Men det är också en utmaning för ett land och företag i en liten öppen ekonomi att bibehålla försprång så att den lokala förutsättningen som vi kallar myllan i rapporten blir därmed allt viktigare. Det här dramat om konkurrenseffekter av digitalisering och de motreaktioner som man ser, det utspelas nu. Men de regler och den politik som utformas får stor betydelse både nu men också framöver, eftersom digitaliseringen kommer att fördjupas bland annat genom The Internet of Things, där, som blir beroende av plattformar för att koordinera The Internet of Things. Och den här utvecklingen med konkurrens och digitalisering har beskrivits i flera internationella rapporter, en i Storbritannien, en på EU-nivå och en i USA. Men det har fått rätt så lite täckning i Sverige ändå. I den här rapporten så kommer vi att belysa centrala ekonomiska mekanismer för hur digitalisering påverkar konkurrens. Vi kommer att belysa aktuella rättsfall och förändringar av spelreglerna och hur digitalisering och konkurrenskraft faller ut ur ett svenskt perspektiv. Så vi hoppas bidra med lite överblick, ganska mycket insikter och en del policyimplikationer. Så i det som följer så kommer Rickard att diskutera grundläggande mekanismer som digitala plattformar, nätverkseffekter och hur det påverkar konkurrensen. Sen kommer Björn att ta upp det legala perspektivet, olika rättsfall, en ny plattformsreglering och reglering av information. Och Robin kommer att diskutera svensk konkurrenskraft och den framtida utvecklingen. Så kommer jag kort att återkomma i slutsatsskedet. Nu lämnar jag över till Rickard. Tack för det, Sten. Och kan ta bilden här direkt. Så när det gäller mekanismer som bakom digitaliseringens effekt på konkurrens, så har vi valt att lyfta fram, kategorisera i princip i 6 stycken olika huvudeffekter. 3 av dem tänker vi här så i första hand till kostnadssidan. Det gäller skalekonomier. Allt fler tjänster och varor kännetecknas av att det är höga fasta kostnader och sedan kostnader som är låga eller nära noll för att leverera till ytterligare kunder. Vi ser fallande kostnader för att samla in och analysera data.
Och kanske någonting som många av oss upplevde senaste året när vi suttit i Zoom- och Teams-möte med folk från runt om i världen, fallande kostnader för att kommunicera i nätverk. På efterfrågesidan så ser vi mer flytande gränser mellan produktmarknader och mer konkurrens över nationsgränser. Vi ser också vad vi kallar nätverkseffekter eller nätverksexternaliteter. Det sista handlar ju om att ju fler som använder en vara eller tjänst, desto högre värdet för mig av att också använda denna vara eller tjänst. Om alla andra lägger upp sina videos på YouTube så finns det ett högt värde för mig att vara där också och lägga upp mina saker där. Jag är rätt ensam på Friberg Streaming. Om man tittar på effekter av konkurrens eller på konkurrensen av det här så drar olika mekanismer åt olika håll och har olika effekter på olika marknader. Vi kan säga att tenderar att driva fram nya produkter till lägre kostnader. En del av mekanismen underlättar inträde och underlättar för företag att komma ut på marknaden globalt. Medan andra då drar åt koncentrationshållet att de som redan är stora tenderar att förstärka sin ställning ytterligare. Och det gäller ju framförallt då skalekonomierna och nätverkseffekterna. Och de tillsammans kan också leda till att vi säger ibland marknader tippar att liksom en eller två företag blir helt dominerande. Yes, vi kan ta nästa bild. Nätverkseffekter ligger också bakom det som vi kallar plattformar. Plattformar är det namn som har kommit att användas för att beteckna sånt som binder ihop olika sidor på en marknad. Så det kan vara en ren marknadsplats, en digital marknadsplats som Hemnet eller Airbnb till exempel. Men det kan också vara en mycket bredare tolkning. Så traditionella exempel, som vi pratar om plattformar, brukar det vara kreditkortsmarknader och tidningar till exempel. Och det som kännetecknar plattformen i relation till nätverkseffekter är att det finns nätverkseffekter som är beroende av den andra sidan på plattformen. Man tar tidningar som exempel. Ju fler läsare en tidning har, desto högre är värdet för annonsörer. Och vice versa. Ju fler annonsörer som finns till en tidning, desto högre kvalitet kan det vara och desto attraktivare blir det till läsare. Så att det är nätverkseffekter från den motsatta sidan. Det här ser vi ju på snart sagt många av de varumärken vi har lärt oss känna igen i den digitala ekonomin. Apple och Google via sina app stores till exempel, men också en bredare roll i att länka företag till konsumenter. Vi ser naturligtvis inte bara på konsumentsidan utan också även på företagssidan att länka ihop företag med varandra, B2B. Och Alibaba är ju liksom ett av de globala varumärkena där. Det här att plattformar används för att länka ihop olika parter på en marknad, köpare, säljare, gör ju naturligtvis att de regler som finns på plattformen, den som styr plattformen, får en viktig roll. Hur matchningen sker spelar väldigt stor roll för vilka företag, vilka produkter som lyfts fram där. Det är också så att den som styr plattformen ser väldigt mycket data, får väldigt mycket kännedom om vad som rör sig på marknaderna. Vi kan ta nästa bild. Plattformar och konkurrens. Ja, det är viktigt att poängtera att det finns många effektiviseringsvinster förknippade med plattformar. Om vi får marknader att fungera bättre så kan vi alla tjäna på det. Det finns farhågor kring konkurrens också dock. Vi väljer att lyfta två här. Den första gäller konkurrens med plattformarna i sig. Kan man konkurrera? Kan nya produkter komma in och bli effektiva konkurrenter till dagens stora plattformar? Och i det sammanhanget så kan man ju konstatera att många av de plattformar vi har som är stora har varit väldigt aktiva i att förvärva potentiella konkurrenter. Så att WhatsApp och Instagram är kända exempel på det. De här förvärven har typiskt sett flugit under radarn för konkurrensmyndigheter. Delvis för att omsättningen på de uppköpta företagen ligger under ofta de tröskelvärden som finns. Men kanske också för att vår konkurrensrätt, hur vi ska se på förvärv och fusioner, är väldigt fokuserad på priseffekter till konsumenter. Och det är då så att många av de här tjänsterna som vi vet finansieras via reklamintäkter.
priset till konsument, det man de facto betalar, är noll, så det är klart att då är koncentrationseffekterna i det perspektivet begränsade, eller effekterna av koncentration begränsade. Däremot kan det ha stor påverkan på ett helt ekosystem, men att analysera det är svårt och kräver kompetens och resurser. Den andra aspekten på begränsning av konkurrens är ju det att många av de här plattformarna är också med och konkurrerar på sin egen plattform, som Apple eller Amazon Marketplace till exempel, och kan gynna sig själva på bekostnad av affärsanvändare. Vilket leder oss in på juridiken och Björn. Så, tack! Ja, jag vet inte om ni ser mig, men jag ser inte mig själv i alla fall. Men jag kan starta ändå. Jag ska prata lite om den rättsliga utvecklingen då inom den digitala ekonomin. Och de europeiska rättsprocesserna och beslut som jag tänkte diskutera, de har vissa gemensamma nämnare. Och det är plattformar som är aktiva på dubbelsidiga eller flersidiga marknader och att det finns stora nätverkseffekter. Så lite de grundläggande ekonomiska mekanismerna som Rickard diskuterade. Det gör ju också då, som Rickard nämnde, att det är lätt att de här marknaderna tippar så att säga, så att de här plattformarna blir dominerande och har en stor marknadsmakt, vilket gör att då konkurrensreglerna kan bli tillämpliga. Så de plattformar då som EU eller de europeiska konkurrensmyndigheterna har riktat in sig mot är ju de välkända varumärkena, får man säga. Och där har ju, som Sten nämnde, Google utsatts för 3 beslut då från Europeiska kommissionen. Där de sammanlagda böterna som Google har fått är över 80 miljarder svenska kronor. Och vi behandlar väl alla de här 3 målen. Det är målet jag tänkte ta upp här som visar lite på den problematik som finns i det så kallade Google Shopping-målet, som är då att Europeiska kommissionen fann att Google då systematiskt gett sin egen prisjämförelsetjänst eller webbplats en mer framträdande placering på Google Sök än konkurrerande prisjämförelsesidor. Och att de konkurrerande prisjämförelsesidorna, även om de då erhållit många klick och liknande, inte dök upp från kanske sidan 3 eller 4 på Google Sök. Andra mål som är intressanta är ju det här Amazon Marketplace till exempel, som visar lite på samma mekanism på det här, liksom ett självgynnande av sina egna tjänster. Och gäller Amazon Marketplace, så är det en utredning då som EU-kommissionen håller på med. Där i tanken som utreds, det är då att de har en dubbelsidig roll. De tillhandahåller både den här plattformen, men även är aktiv att sälja produkter på plattformen i konkurrens med de affärsanvändare som nyttjar plattformen. Och vad Amazon då ska göra är att de plockar in eller tar in exklusivt den data som genereras utav köpare eller affärsanvändare på plattformen. Och där kan då nyttja den för att göra sin egen produkt eller sin egen affärsmodell bättre, som då leder till ett exkluderande av konkurrenter av andra affärsutvändare på den här plattformen. För att helt enkelt Amazon förstår bättre vad kunderna vill ha. Ett tredje rättsprocess som jag tänkte nämna här, det är ju den här Facebook-utredningen, eller beslutet, som kommer då inte från EU-kommissionen utan från den tyska konkurrensmyndigheten, som är ganska intressant. Och den behandlar ju då att Google plockar in mycket data från sin egen webbplats och sin egen walled garden, eller ekosystem. Men även då att Facebook erhåller mycket data från andra tredjepartsplattformar som nyttjar då Facebook-teknologi. Och det som håller på att slits då i tyska domstolar, det är att om den här, att ta in data från tredjepartsplattformar som kanske inte då användare förstår att även data går till Facebook där, kan det liksom utgöra ett missbruk av dominerande ställning, ett exploaterande missbruk. Och då görs det liksom en koppling här mellan dataskyddslagstiftningen och konkurrensrätten. Så här, skulle man bryta då mot dataskydds eller principerna bakom dataskyddet, kan det även då utgöra ett missbruk av dominerande ställning. Det sista målet jag tänkte ta upp, för det är väl kanske intressant från svensk perspektiv också, det är den här
Apple-utredningen som Europeiska kommissionen håller på med, Apple-skatten. Och där är Spotify en av de som har drivit den, eller anmält Apple för kommissionen. Och då är en sida på den problematiken är ju då att Apple tar ut en ganska hög avgift, får man säga, för att kunna ha en app på deras App Store. 30% tror jag det är första året och 15% för efterföljande år. Därtill så utreder väl också Europeiska kommissionen om Apple har försökt exkludera konkurrerande musikstreamingtjänster och andra tjänster på andra sorters plattformar som Apple har, det vill säga Siri till exempel, HomePod och Apple Watch. Och vad som ska sägas utav de här målen som jag nämnt här och även flera av de mål som vi behandlar i rapporten, det är ju det, för det första är att inget av dem är ju slutgiltigt avgjort. Det har inte gått till sista instans i domstol här. Och lite som Rickard hintade åt, det kan vara svårt här och att verkligen, det är inte klarlagt att det här verkligen är brott mot konkurrensrätten. Vad vi pratar om är liksom nya sorts missbruk, det är självgynnande, det är kanske ett exploaterande missbruk för man tar in för mycket data. Men det är inte det, faller inte in i de klassiska kanske missbruksdefinitionerna som vi arbetat med när det gäller den gamla ekonomin. Och jag tror det plus att det tar väldigt lång tid har ju lett till att EU-lagstiftaren då har satt igång, får man säga, i Bryssel. Jag skulle vilja ha nästa slide, tack. Om det går bra. Och EU-kommissionen då, som Sten nämnde, föreslog här då 15 december 2020 en rättsakt för digitala marknader, The Digital Markets Act. Och där får man säga en långtgående reglering utav sådana här plattformar som behandlas i de här målen som jag nämnde. Och det är sådana plattformar då som är större, får man ju säga, och som uppnår till exempel 650 miljarder kronor i market cap. Och om gör man det, då kan man bli identifierad som grindvakt. Och då slår en massa med förhandsregler till. Och de här förhandsreglerna, de är då för att skapa interoperabilitet, begränsa möjligheten att självgynna sig själv, som vi diskuterade lite tidigare. Man får inte då, om man ens är grindvakt, kombinera data från olika tjänster. Och det är också en långtgående skyldighet att dela med sig av data till bland annat affärsanvändare som nyttjar ens plattform. Och följer man inte det här, då kan man då få ganska höga böter. Plus att om man bryter kontinuerligt mot de här reglerna, då kan det faktiskt bli strukturella åtgärder. Alltså det, att man måste sälja av delar av sin plattform eller sitt bolag. Nästa slide, tack. Kan vi ta. För att återgå lite till vår rapport. Så får man väl säga att vi fick ju det här lagförslaget kom ju då från EU-kommissionen, kom 15 december. Och 4 dagar senare skulle vi lämna in slutligt manus. Och det var intressant att se lite vilken samstämmighet det här förslaget hade med våra förslag, så att säga. Och vi får väl säga att vi i Konjunkturrådet, vi tycker att det här lagförslaget från EU-kommissionen är bra. Det finns vissa negativa delar i det, men vi tycker det är bra. Vad vi föreslog då, och det kanske till och med går lite längre vad gäller just data. Vi föreslog då inte bara en skyldighet för plattformar, utan det faktiskt skulle finnas en rätt för affärsanvändare utav plattformar att få tillgång till den data de genererar på plattformar eller som genereras utav deras kunder. Och det skulle vara då en ekonomisk rättighet. Jag ska inte säga en äganderätt, för det kanske tillhör den gamla ekonomin, men någonting liknande på det hållet. Vi också föreslår, och det har inte tagits upp av EU-kommissionen, vi föreslår också att man ska främja liksom datapooler. Det vill säga att mindre affärsanvändare eller mindre företag som nu kommer bli väldigt aktiva i den digitala ekonomin på grund av saknas internet och liknande, ska få dela sin data. Ska få dela sin data i pooler, och att det här ska främjas genom och tillåtas under dataskydd och även under konkurrensrätten. Tack så mycket. Då går vi till digitalisering och konkurrens i Sverige.
Tanken med rapporten är ju att vi skulle också ta en titt in i Sverige. Vad innebär allt detta här för konkurrenskraften i Sverige, för konkurrensen i Sverige? Och som ni flesta av er vet, alltså Sverige har ju gjort det väldigt bra. Om vi går till nästa bild, där vi ser att vi har ju många olika alltså indexer eller rankingar eller mätningar där Sverige ligger väldigt högt upp. Men hur är det när det gäller konkurrensen? Och då kan man säga att det här OECD Product Market Regulation Index från 2018, de menar ju att vi ligger på ungefär 6:e plats. Och det är ju för att Sverige har varit duktig med hänsyn till affärsdynamik. Jämfört med andra länder, vi har klarat sig ganska bra, relativt bättre, när det gäller denna affärsdynamik. Det vill säga hur många företag får komma in, är inträdesbarriär inte så hög, eller hur är det med liksom exita företag, får de lämna, och omfördelning av nya jobb och så vidare. Och då har Sverige klarat sig väldigt bra när det gäller detta här med inträdesbarriär. De har inte ökt lika mycket som det har gjort i andra länder när det gäller just detta här med högt digitala intensiva sektorer. Men då, vi ser det mot en koncentration, så det är något som vi måste väldigt mycket beakta oss för. Om vi går till nästa bild. Det som är ju viktigt här är ju att också inte bara där vi står idag, men hur är det då ser ut i framtiden? Och någonting som är oss när vi ser på detta här och jämför det som har hänt, som vi har hört här från Rickard och Sten och Björn, är ju detta här, vad händer med konkurrensen? Och en del av det handlar om företag, och speciellt små med de stora företag. När vi tittar in i framtiden, några av de stora utmaningar vi ser gäller just små med de stora företag, B2B till exempel. Det verkar som svenska stora företag, det går jättebra för de förstår, de är aktiva i global marknad. De ser att det är viktigt att man håller på med digitalisering, med artificiell intelligens. De har ju denna sense of urgency. Men när man tittar på små och medelstora, du har inte lika till hög grad den här sense of urgency. Nu måste vi börja med någonting här, vi måste jobba med digitalisering eller nya AI-lösningar eller e-commerce och så vidare. Och flera grunder som ni kommer med, det handlar om till exempel att, ja men ni vet, våra kunder där ute, de kräver inte det. Eller att våra produkter är så pass höga, liksom customized, individualiserade, att det inte är anpassbara till det som har till online-lösningar. Eller till exempel AI, men vad då, hur ska vi då använda det AI? Jag ser inte nu möjlighet med det. Det är en stor fara för Sverige, och varför är det så? Det är ju det, är det vi grundar och försöker liksom förstå. Om vi går till nästa bild, så ser vi att det är liksom, det vi har gjort i rapporten också liksom samlat in. Det många andra har ju då grävt fram när det gäller Sverige. Och varför är det så? En grund är ju att om man tänker i Sverige, 99% av företag är ju små och medelstora företag. Och många av dem är ju ute på landet. Och när man ser på en studie som gjorts av Tillväxtverket, man såg att det finns en väldigt liksom låg digital mognad utanför Stockholm. Det är egentligen bara Stockholm, och det är där jag tycker att det är så mycket fokus som fokuserar just på Stockholm. Men det är ju jättemånga företag där ute, de har inte fått samma liksom förståelse att det är viktigt att hålla på med digitalisering och AI och lösning och så vidare. En annan farvits är ju just den här IKT-sektorn eller ICT, och där ser vi att en studie som gjorts av OECD, vi ligger lägre, den här sektorn ligger lägre än den i OECD-snittet. Och varför är det som händer där? Är det för att vi har ju dessa många företag som utsprider över landet, och de säger inte lika höga, alltså ett sådant sense of urgency. Vad är det som händer här? När vi går till nästa bild. Det blir det där, hur då blir det när vi går in i framtiden, när vi ser dessa dominerande plattformar. Det är lite oklart hur det kommer att hända, vad händer med dem och regelverket och så vidare. Men när vi går in i denna värld som Björn nämnde med IoT och en hög grad av digitalisering och allting uppkopplat, och det finns jättemycket data där ute som man ska samla in och analysera. Vad händer då med dessa små och medelstora företag i Sverige? Förstår de hur man ska använda sig av dessa plattformar? Och det vi ser är att de kommer bli ännu mer beroende av dessa stora plattformar. Redan idag vi är beroende av liksom där de ska gå för sina olika infrastrukturlösningar, IT-lösningar, för att komma ut på marknaden, för att få tillgång till olika data, till att få tillgång till det de ska köpa in. Allt går vid dessa plattformar. Ska de bli ännu mer beroende? Det är någonting vi måste liksom vara försiktiga och beakta oss för. Att hur ska vi se till att hålla den här balansen? Att det inte blir i framtiden att
dagens IoT-plattform blir morgondagens techjätte också innanför till exempel B2B. Och en annan del som blir viktigare och viktigare, vi måste höja då allmänna kompetensen i Sverige runt digitalisering. Att det inte bara är de som driver företag eller de som jobbar med AI-lösningar, de som jobbar med IT. Det är egentligen alla i ett företag. Om man tänker liksom städerskor i hoteller, de som tillverkar ute på landet eller rörmarker. Så det är alla som måste höja denna kompetensen för att Sverige ska då vara konkurrenskraftig. Om vi går till nästa bild. Det vi också gjort är ju att försöka visualisera. Om vi ser olika trender, om vi ser olika liksom utmaningar, hur kan framtiden vara? För mycket av rapporten självklart går ute på regelverket och hur ska vi se till att dessa dominerande plattformar inte är självgynnande och så vidare. Eller hur ska vi se till att vi inte når en tipping point i en viss marknad? Och det som händer är att idag är det väldigt osäkert när det gäller regelverket. Men för att när vi skapar ett regelverk idag, vi tenderar att se på hur är dagens läget. Men vi förstår att det är en väldigt snabb förändringstakt just nu. The pace of change will never again be as slow as it is today. Så man ska skapa regelverket idag, man måste se håller det i framtiden. Oavsett vilket scenario som dyker upp. Så därför har vi då tittat in och gjort 4 olika scenarier där vi har liksom sett på teknologikonvergens. Blir det en hög teknologikonvergens eller en låg där alla liksom står emot teknologi? Eller hur blir det med denna global maktkamp till exempel? Ska vi se ännu mer protectionism och hålla i det som är sitt eget? Eller blir det mer att ja, vi hjälper och vi deltar och vi delar kunskap och hjälper varandra? Detta leder till 4 olika scenarier. Och då är det viktigt när man tänker runt regelverk och konkurrens och så vidare att detta här fortfarande ska gynna alltså de små företagen och konkurrensen oavsett i vilket riktning vi går. Så med det där har vi liksom avslutat rapporten, liksom gör den här tankeställare för alla. Och det gäller inte bara de som är ju med i regelverket, det gäller också folk som driver företag och studenter som ska leta efter jobb. Hur kan framtiden vara? Hur ska jag göra för att liksom verkligen stärka min del och Sveriges konkurrenskraft? Nu går vi tillbaka till Sten för slutsatser. Tack Robin. Jag ska mycket snabbt försöka summera några av slutsatserna i rapporten här så vi håller tid någorlunda. Ja, som vi konstaterat så skapar digitalisering stora möjligheter, men vägen till marknaden går ofta via plattformar och därför så är konkurrensvillkoren där bland annat avseende självfrämjande och access till data centrala. Och som Robin pekar på så blir det här än viktigare när digitaliseringen fördjupas. Och det är därför ur svensk synvinkel väl motiverat att stödja sådana här konkurrensfrämjande förslag på EU-nivå. Och när det gäller förslag på EU-nivå så kan ju de faktiskt urvattnas en hel del innan det blir lag. Alltså att det kan behöva en del stöd. Så ett sådant förslag är EUs föreslagna plattformsreglering. Andra konkurrensfrämjande förslag finns också pipeline. Sverige bör verka för rätt till data, reformering av regelverk för data som begränsar konkurrensen. Här var Björn inne på lite grann och det kan ju gälla sånt som GDPR, net neutrality och sånt. Samt ett konkurrensrättsligt undantag för datapooler som kan gynna konkurrensen. Som Rickard nämnde så gör digitaliseringen att konkurrenstillsynen, det vill säga lagtillämpningen inom konkurrensområdet, blir mer komplex. Marknaderna funkar lite annorlunda och kan vara benägna att tippa. Det gör att de är mer svårbedömda samtidigt som dröjsmål med att ingripa mot eventuella missbruk kan göra att det redan är för sent. Så vi rekommenderar att man tillför resurser till konkurrenstillsynen och främjar myndighetssamverkan. I andra rapporter så har man också rekommenderat inrättande av helt nya digitala enheter, men vi tror att det räcker bra med att stärka de välfungerande enheter som finns. Slutligen så digitalisering skärper också konkurrensen för användare av plattformar, företag, affärsanvändare så att säga.
och gör att de här lokala förutsättningarna, det vi kallar Myllan-rapporten, blir än viktigare för att vara konkurrenskraftig. Och det inbegriper förutsättningar för entreprenörskap, men också för att verksamheter med högt förändringsvärde blir kvar i en liten öppen ekonomi eller flyttar hit. En viktig faktor är naturligtvis tillgång till spetskompetens, en annan är agil reglering och digital kompetens i allmänhet i Sverige, som Robin var inne på. Där tänkte jag avsluta och tacka för uppmärksamheten och rekommenderar er att läsa rapporten som innehåller så mycket mer. Tack så mycket. Tack så jättemycket, Sten, och du kommer ju snart tillbaka också. Nu vill jag introducera näringsminister Ibrahim Baylan. Vi är otroligt glada över att du är med idag och ger din bild av digitaliseringens effekter och förstås hur Sverige på detta sätt bäst ska kunna dra nytta av de möjligheter som finns, men också avvärja de hot som forskarna har skissat här. Varsågod, Ibrahim. Tack så mycket och tack för väldigt intressant presentation. Det är ju verkligen så att det är rätt i tiden. Jag tror att det var Robin som sa att de mindre och medelstora företagen i Sverige har inte riktigt kommit in i detta. Och jag tror att det i någon mening har det varit för att man trott fortsatt att man verkar på en skyddad marknad och att det kommer ta tid innan digitaliseringen påverkar en på det sättet. Men uppenbart är det ju så att jag menar, förutom det här eländet med pandemin, med människor som dör och en smitta som fortsatt härjar, dess effekter på vår ekonomi, arbetstillfällen, företag med mera är ganska stora. Så är det ju också helt uppenbart så att det också satt fart på digitaliseringen på ett sätt som ju ingen kunde innan detta förvänta sig skulle ske. Förstås eftersom vi inte såg en pandemi framför oss. Det här gör ju att det blir än mer angeläget att sätta fart på arbetet, både när det gäller att anamma de många, många positiva delarna, för det är viktigt ändå att understryka de många, många positiva delarna av en storskalig digitalisering, automatisering, alltså automation, elektrifiering av våra samhällen som jag tror vi behöver göra och som jag tror den här pandemin dessutom sätter fart på. Då kommer man ju naturligtvis in på det som ju ni sätter fingret på här, nämligen regelverk och konkurrens. Det är ju så att det är väl, nu är jag inte forskare och har gått igenom det, men min känsla är ändå att regelverk sällan hänger med vid sådana här stora teknikskiften, och så har det ju inte heller varit i det här fallet. Utan det är teknikutveckling och innovation och tjänsteutveckling och produktutveckling har ju gått mycket, mycket snabbare än våra regelverk. Och det gäller såväl i Sverige som i många andra länder, va? Och inom Europeiska unionen. Det där gör ju att det är extra viktigt för oss att nu accelerera det här arbetet, både här hemma men huvudsakligen inom Europeiska unionen. För det som är det nya i det här teknikskiftet är att det är väldigt svårt för ett enskilt, särskilt litet land att rå på en del av de här ganska starka krafterna som är igång, den ganska starka utvecklingen. Så mot den bakgrunden så delar jag helt forskarnas inställning till att välkomna det arbete som görs inom Europeiska unionen. Vi har ju ställt oss positiva och kommer delta väldigt aktivt, både när det gäller DMA men också DSA. Va? Därför att det är verkligen, det behöver vi framför allt för att inte hamna i en situation där den brister på konkurrens och den dominerande monopolliknande situationen som vi riskerar att få dödar eller åtminstone minskar innovationskraften och minskar konkurrensen på det sättet. Va? Så jag skulle säga så här att vi har en hel del att göra och vi fortsätter jobba med den här bilden som forskarna också pekar på, att vi har ju, Sverige har ju traditionellt sett egentligen ända sedan 90-talet och de satsningar vi gjorde då hävdat sig ganska väl i den globala konkurrensen, i den globala utvecklingen när det gäller digitaliseringen. Men med tanke på vad som nu händer och bredden på det som händer, så är det ju en stor risk, inte minst både för företag men naturligtvis också för länder som är alldeles för förnöjda och lutar sig tillbaka och konstaterar att de har gjort en hel del bra saker tidigare, det att bli omsprungna. Så från mitt perspektiv som näringsminister är det ju viktigt att parallellt med att anamma sig till att få fram nya regelverk, vässa våra myndigheter, jobba aktivt inom Europeiska unionen för att skapa
nya regelverk, främja konkurrensen, se till att mindre och medelstora företag faktiskt har en chans att vara med. Det är att också se hur kan vi ytterligare stärka samarbetet här i landet, det som vi brukar uttrycka som den svenska modellen. Hur kan vi ytterligare ta initiativ för att inte bara vara bra idag eller vara bra tidigare, utan också faktiskt vara med och bidra till att sätta nya standarder för den här utvecklingen. Och det där gör vi på lite flera olika sätt. Vi har ju ett innovationsråd under statsministerns ledning som jobbar en hel del också med de här frågorna. Våra samverkansprogram, inte minst den om digitalisering, är väldigt fokuserad på det här. Och jag ser framför mig, inte minst mot bakgrund av det jag sa tidigare, att med den snabbare takten av digitalisering, automatisering, elektrifiering som vi nu ser och kommer behöva, inte minst för att möta den klimatutmaning vi har, det är att också ta nya initiativ. Här har vi ju bett, vi har gett i uppdrag till ett antal myndigheter, Vinnova, DIGG med flera, att ta fram ett nytt strategiskt program för just digitalisering på bredden, där ju också den här typen av frågor måste ingå. Jag ser framför mig att vi får tillbaks ett förslag här nu under våren och ganska raskt sen går in i ett program tillsammans med ett antal av våra stora företag som är väldigt duktiga, men också som ett krav att se till att det också är öppet och att vi också lyckas inkludera de mindre och medelstora företagen. Jag tror att det där kommer att vara viktigt för vårt land. Vi kommer också att inom ramen för den forskning- och innovationsproposition som vi har lagt, att fortsätta jobba med att bredda vår kunskap, se till att fördjupa både när det gäller tekniken men naturligtvis också regelverk, det sociala påverkan. För jag tror att det är ju lätt att glömma bort i sådana här sammanhang, särskilt om man i grunden ser det här som något väldigt positivt som händer, att man också inte glömmer att det här kommer att ha väldigt stor påverkan på vår arbetsmarknad, på människors möjligheter att kunna vara delaktiga och känna någon form av framtidstro i samhället. Va? Så att mot den bakgrunden så är det också viktigt för oss att också titta på de sociala och etiska perspektiven som ju också nu reses med det här. Där har vi ju en kommitté som jag ser framför mig kommer jobba väldigt länge, nämligen Komet, som ju tittar både över vad detta innebär för våra regelverk, hur ser vi till att det här sker på ett schysst och bra sätt. Sist men inte minst, det är ju så här att jag tror att vi skulle, även om jag tyckte förslaget från forskarna här om att vi skulle istället för att titta på nya myndigheter eller nya former, så att istället stärka de nuvarande. Jag är inte helt säker på det. Jag undrar, just för jag menar, det var som, jag vet inte om det var Robin eller om det var Rickard som sa det, att det är lätt att titta på hur saker och ting är idag. AI, allt bättre möjligheter, allt större tillgång till data, så skapas ju både helt nya innovationer, helt nya tjänster, helt nya produkter, helt nya sätt att göra saker. Frågan är om vi också när det gäller policy också måste vara mycket mer innovativa än vad vi hittills har. Och då är frågan, räcker de verktyg vi har idag? Jag är lite tveksam till det. Jag har inget färdigt svar på det, utan även det här är ju ett område som vi försöker se till att jobba med, inte minst inom ramen för Vinnova, i det som är Policy Labs och annat. Hur kan vi också vässa våra verktyg för att inte bara möta de utmaningar vi ser idag, utan skapa en tillräckligt stor flexibilitet i myndigheter och lagstiftning att också kunna möta det väldigt, väldigt, det nya, väldigt spännande som också händer framåt. Tack, stanna där. Tack så jättemycket, Ibrahim Baylan. Då skulle jag vilja släppa in Sten Nyberg också för en mycket kort liten minipanel här. Men jag tycker faktiskt innan jag släpper in Sten så skulle jag vilja på en gång ta in en publikfråga som är relaterad till det som du sa, Ibrahim Baylan. Den kommer från Jonas Jägers här. Hur tror vi, eller du kanske i det här fallet då, att detta kommer att påverka arbetsmarknaden? Är vi riggade för att klara av en större och bredare digitalisering av svenska små och medelstora företag? Det korta svaret är nej. Jag tror att vi är mer riggade än många andra länder, och jag tror dessutom att med den ganska
positiva inställning till förändring som ändå relativt, ska jag säga, i många andra länder, så finns det stora möjligheter att göra något bra av det. Men nej, vi är inte tillräckligt. Låt mig ett väldigt, väldigt kort exempel på detta, som i och för sig handlar om ett stort företag, men jag tror att det kan vara ett exempel som kan påverka hela arbetsmarknaden. I september var jag tillsammans med min kollega arbetsmarknadsministern i Sundsvall och mötte företrädare för företag och i det här fallet då fack, för företrädare för de anställda. Man hade fått besked om att 800 personer skulle gå från SCA, därför att det som tidigare hände att efterfrågan på tryckpapper gick ner med 5% på grund av en digitalisering som pågick. Nu gick ner med 45-50% och man gjorde bedömning att det här kommer inte komma tillbaks. Därmed så varslar man 800 personer med allt vad det innebär. Det är klart att, och det där kommer ju hända, tror jag, i den snabba utveckling vi ser nu. Det kommer det ju hända inom inte bara industrin, där har vi ju sett det. Handeln är ju på väg nu in i en ganska snabb strukturförändring där ju många mindre och medelstora företag verkar. Vi kommer att se det i bransch efter bransch allt eftersom vi får den här breda digitaliseringen där AI, uppkopplingen via 5G med mera kommer påverka hela vår ekonomi. Är vi då riggade för att se till att människor kan göra den här resan antingen i jobbet eller över till någon annan bransch som ökar, eller helt nya jobb som dyker upp? Nej, jag skulle säga att det är vi inte i tillräcklig grad. Vi är nog bättre än många andra länder, men det räcker ju inte. Utan det var mot den bakgrunden jag också redan förra året startade ett samverkansprogram tillsammans med näringslivet och akademin för att också titta över kompetensförsörjning, livslångt lärande och se till att människor känner sig inkluderade. För annars är risken att vi både får utslagning av våra små och medelstora företag, men också utslagning av människor på ett sätt som gör dem väldigt fientligt inställda till de här förändringarna. Och det tror jag vore livsfarligt för vårt land. Tack så jättemycket. Sten, ni i rådet, du avslutar med att säga att ni inte tror att det behövs en så här, ett digitalt konkurrensverk eller någon annan ny myndighet eller enhet. Medan näringsministern här säger att det kanske ändå behövs, eller i alla fall att liksom den verktygslådan som finns nu i konkurrensrätten och kanske även andra lagstiftningsområden kanske inte räcker, utan att vi behöver vara innovativa även när det gäller policy. Vill du utveckla lite hur ni tänker och också om du får ha en liten wishlist till ministern, vilka innovativa verktyg är det som behövs? Jag håller med mycket av det som sades och också det att många stora konkurrensfrågor kommer att avgöras på en nivå som ligger över den svenska lagstiftningen. Och det är där policyskiften sker snabbast. Sen finns det ett utrymme under det också. Alltså den här plattformsregleringen, den siktar ju in sig på de här amerikanska digitala jättarna. Det är inga andra som har sådana omsättningar som träffas av det här. Men det finns ju ett lagstiftningsutrymme under det och Tyskland visar ju på att man kan vara lite mer aktiv. Det kan säkert Sverige också vara. Sen frågan om man ska inrätta nya myndigheter och så. Digitaliseringen som har framgått här, det är ju en genomgripande förändring, ungefär som elektrifieringen eller något sånt. Det påverkar alla delar av ekonomin. Och som frågan som kom in här, så påverkar arbetsmarknaden. Vår rapport har ju begränsat sig till att kika på konkurrenseffekterna. Ja, och det är ju lite i den kapaciteten också vi uttalar oss om vad vi tror vore rimligt att göra att stärka myndigheterna. Men som sagt, digitalisering, det är möjligt att man behöver ta ett liksom helhetsgrepp på hur digitalisering påverkar arbetsmarknaden och en mängd andra frågor som kanske lite skär in i de här konkurrensfrågorna. Vi tycker väl att just vad det gäller konkurrensfrågorna, alltså det är en lite specifik kompetens och digitalisering kanske förenar både regleringsfrågor och konkurrensfrågor. Det är där vi tänker på myndighetssamverkan, man tänker på Konkurrensverket, PTS och sådana kommer kanske få mer med varandra att göra än tidigare så att säga. Men starta på helt ny kula är vi kanske tveksamt just för konkurrensfrågorna. Tack så mycket. Jag tänkte byta spår lite. Det här, ni har ju varit inne på det här med kompetensförsörjning och även specialistkunskap. Men för att Sverige ska så att säga stå starkt inför framtiden så handlar det också mycket om digital infrastruktur. Och där är det ju många som oroar sig över den svenska 5G-utbyggnaden och hur det går med den. Jag tänkte höra, Ibrahim, din kommentar till det. Hur går det egentligen? Och är vi on track? Och vad händer om Sverige släpar efter för mycket med 5G-utbyggnaden?
Alltså som den teknikoptimist jag är så hade jag gärna haft det klart redan förra året. Det är ju så när det gäller, precis som vi pratar om, det här är inte vilken teknik som helst. Det är kombon av det här fallet och connectivity, AI, en enorm kapacitet att behandla data och landa i kanske nya innovationer, nya produkter, nya tjänster. Det är klart att där finns ju enormt mycket som kan hända som gör att om man inte är med så blir man ganska snabbt utslagen. Och ens om man är ett väldigt, väldigt stort företag. Jag menar, vi tittar bara tillbaks historiskt så ser man att stora globala dominanter har kunnat falla. Det senaste exemplet som jag känner till i alla fall, ja, på globala dominanter som föll väldigt snabbt var ju det här, va? Där Nokia på några år bara blev utslaget. Så att det är klart att jag hade gärna, men nej, min bedömning är inte att vi är efter särskilt mycket när det gäller i europeiskt perspektiv. Jag tror att vi kommer att hävda oss väl i ett europeiskt perspektiv, men Europa däremot, inklusive Sverige, måste ju steppa upp ordentligt, därför att vi riskerar ju att falla efter ganska rejält. Både nu har vi haft mycket koncentration på USA, och det ska vi naturligtvis ha, därför att det här händer väldigt mycket nytt och spännande. Men det som händer i Asien gör ju också att vi måste också ändra synsätt. Den här idén om att Asien nästan alltid kopierar oss i någon sammanhang, Europa och USA. Jag tror att det kommer hända väldigt mycket där som gör att om vi inte själva är med och driver utvecklingen så kommer standards att istället sättas där. Och det på tal om konkurrensförmåga, det skulle ju verkligen inte bara hämma vår konkurrensförmåga utan också naturligtvis Europas. Tack så jättemycket, näringsminister Ibrahim Baylan. Och då får jag säga hej då till dig för den här gången. Och I would like to introduce our next speaker and give a very warm welcome to Alison Kirkby, Telia Company's president and CEO. And you're also currently sitting on the board of British Telecom. And before joining Telia, you have held a number of positions within the international media and telecom industry, such as CEO of Tele2 and also of Danish TDC. So it's a great pleasure to have you here, and we are very interested in hearing your comments on the report and also naturally on the topic. The screen is yours. Thank you so much for this great opportunity to reflect on the very interesting report about digitalization and competition. And I very much appreciate the openness of the Swedish government to these two very important topics. So as I'm sure all of you know, Telia is the leading telecom and media operator across the Nordics and the Baltics. And it's a privilege to lead a telco, or what I like to say, a digital enabler in one of the most digitally advanced regions on earth. We've clearly in this region embraced fixed and mobile broadband. We've streamed music and video. We've shopped online. We've connected transport. We have smart homes and we're building smart cities. The pace of change means that we're now living highly connected lives. Indeed, connectivity has become part of the very fiber of life. And this is clear in the fact that the traffic on our networks is doubling every 2 years. And during the pandemic, the important role of telcos has been extremely evident. We've enabled societies to stay open by keeping the people and the enterprises of the region connected, informed, educated, and entertained. Recently, we've started to invest to scale up our 5G networks to unleash the next wave of innovation across the region and unleash that innovation that everybody has been waiting for in Industry 4.0. And at the same time, Telia has moved into media, entertainment, and ICT in order to provide a more complete offer for all of our customers' digital needs, whether they be individuals, households, or enterprises. Our media bet in particular comes from the knowledge that content on a global scale is narrowing around large global franchises, whereas our customer base is still very much local. There is still a strong demand for local content. And yes, the most watched programs, be it in Sweden or Finland, are in local language. But local quality content has long been under pressure from international big players in a fast-paced market. We want to be the driving force for local culture, for local voices, offering our customers more diversity, choice, and competition from the global players.
Beyond media, over the past few years, we've seen a dramatic rise in competition from players, both inside our industry, but disruption from the outside too. This has forced incumbents such as ourselves to question, how do we now stay relevant and how do we continue to be the provider of choice? It's also made us think a lot about the future of the sector and how we can facilitate and inspire positive connections and the role we can play in shaping that. This all points to us being at a critical inflection point for the impact and importance of connectivity. As our dependence on it increases, so too does the need for it to be reliable, trustworthy, and safe. Individuals and businesses cannot afford for connectivity to fail or their data to be corrupted. And a growing awareness of the issues that surround our connected lives features heavily in public debate. Big tech has at times used connectivity to advance their own interests rather than the customers. And while the services are widely enjoyed and valued, some practices have left people increasingly concerned about their privacy, data security, and safety online, particularly for our children. At Telia, we view this as a huge opportunity, an opportunity to meet the evolving needs that emerge from living in an ever more connected world. And we are uniquely placed to take on the role of helping ensure that people can rely on and trust connectivity in their lives. As a regional pioneer, we've been evolving and improving the way society functions for over two centuries. And we've always done so with a deep conscience, an ambition to lift the region and leave no one behind, and a drive to help society realise a more sustainable future. And moving forward, Telia will continue to lead from the front, becoming an active orchestrator of connected living. At the heart of this is our new purpose, reinventing better connected living. But moving to today, we are discussing the future rules of the game in the digital economy. And I would mainly like to comment on the following areas discussed in the report. First, market regulation and the need for balanced rules that are fit for the digital age. Second, Swedish competitiveness and the need for a world-class digital infrastructure. And finally, digital capability and the need to bridge the digital divide. Fit-for-purpose regulation can put telcos and European companies on a viable competitive footing, particularly relative to global tech players, so that Europe's businesses can help drive innovation and growth of their digital economies. I'd like to start, therefore, with a short historical retrospective. In the beginning of telephony in Sweden, more than 400 telephony associations and companies competed for customers. Over time, Televerket acquired more and more of the competitors to finally gain control of the telephony market. At this time, there was no Swedish competition authority. As a monopolist, Televerket could apply what I call an ego system. Televerket and other incumbents produced and owned more or less everything that was related to telephony services, including the equipment that customers have. Today, the old telephony network is soon replaced by fiber and mobile, and the market in Sweden is back to the same structure as was present in the late 19th century. Thousands of fiber associations, about 200 local and national fiber companies, and five mobile operators. And on top of that, many no longer use their telephony services to talk on the phone. They use WhatsApp or they use Facebook Messenger. However, our regulatory framework is to a large extent designed for a market with one national telephony incumbent. At the same time, Telia has moved from an ecosystem to being an important part of the national and global digital ecosystem. That is an ecosystem where we depend on each other and together with partners, customers, and society, we drive its development. Society, of course, must protect competition and customers, but regulation must be flexible enough to allow for innovation and changes in the market structure. Regulation must also be designed to be able to follow the development of a market that is moving faster and faster.
And before I give my views on what I believe is needed to achieve a Europe fit for the digital age, I would like to welcome the efforts made by the Swedish government and Minister Bylund to promote digitalization in Sweden. But moving to Europe, achieving a Europe that is fit for a digital age is not just about regulating big tech. We should not lose sight of the need to create an overall investment-friendly business environment that fosters innovation, investment, and competition. The biggest weakness I see in Europe is that we struggle to put in place the right policy framework to enable structural change towards a more digital and a more sustainable economy. It simply takes us too long. We keep talking about where opportunities lie and grand designs for regulation, whereas small but fast local action can make a lot of difference, and it can make it now. Firstly, much of the investment in digital infrastructure will come from the private sector, from companies like Telia. As companies, we are ready to do our part. However, concrete steps by governments and regulators to facilitate this investment can make a difference. Ensuring that radio spectrum is available and auctions are designed in a way that do not artificially inflate the prices. Or looking at practical deployment issues that operators face, such as lengthy permitting procedures or access to public sites. This is something where both the EU and national governments must contribute. Addressing these will have a concrete impact on the resources and costs our industry faces and can help us invest more and faster in new networks, including 5G and what comes beyond 5G. Secondly, governments and the public sector need to embrace the possibilities offered by digital communications. We know that digital solutions can help to overcome many of society's challenges, from environmental challenges to healthcare services for our aging populations. In the Nordics, the public sector accounts for around 15% of GDP and often accounts for half of the ICT market. There are important effects that digitalization can drive if governments can seriously approach their own digitalization needs. Collaboration between public and private sector will be absolutely key to make this a reality. And I want Telia to be a true government partner in the true digitalization of the public sector post-COVID, as I'm sure the private healthcare sector want to help the government accelerate the vaccine rollout so that we can recover faster from the pandemic as well. For us at Telia, a good example these few months have been supporting the national health authorities in all our markets with Telia's Crowd Insight service, based on aggregated and anonymized location data, which helps decision makers fight the spread of the coronavirus. Besides this specific use, the service is commonly applied by cities and municipalities in urban and in community planning to create more sustainable cities and more efficient travel. And we now have it here in Telia's headquarters in Solna to monitor crowds in our office. Clearly, there's no crowds in our offices at the moment, as you can see behind me, but we're setting ourselves up for a life beyond the pandemic where we can actually digitalize our buildings to make them safer for people to return to work in the future, similar to what the retail sector desperately needs at this point in time as well. Thirdly, as we move further into the digitalization of our societies, we need to make sure that no one is left behind. One of the themes that the pandemic has magnified is the already existing inequalities in our societies, including the digital divide. Lack of adequate infrastructure in rural areas and lack of knowledge of technology among elderly are two major obstacles, as the lack of technology available to some of the poorer ends of society as well. 5G will play an important role in bringing connectivity and new opportunities to rural areas, especially where other technologies like fiber are not economically viable. Addressing this digital divide can be best achieved by a mix of fixed and wireless technology so that the benefits can also be felt in the more remote parts of our countries.
For example, the Swedish government has an ambitious national broadband target which cannot be met by fibre alone due to the high costs, 42 billion, of which half of that is for rural areas. In order to quickly and effectively give everyone in Sweden access to high quality broadband connection, we need to increase acceptance for mobile solutions, such as fixed wireless access, and ensure that investment support is available for those too. More than 1 million people in Sweden today lack the knowledge, ability, and technology to take part in the digital world. And as discussed in the SNS report, digital solutions can lower the barrier to entry for SMEs. But unfortunately, Swedish SMEs do lag behind larger companies in digitalization. At Telia, we are committed to help bridge the digital divide. Our Mer Digital initiative has, since it launched in 2018, so far helped nearly 10,000 senior citizens across 30 municipalities in Sweden and Norway increase their digital skills and their confidence. Unfortunately, that initiative had to be put on hold due to the pandemic last year, but Telia Sweden has now launched the Bli Digital initiative to help SMEs lagging in their digital skills. Through the initiative, local small businesses are provided training free of charge on how to use cloud services, remote meetings, move to e-invoicing, and other ways of integrating digital solutions in everyday work, which has been absolutely critical during the pandemic. And rest assured, at Telia, we are determined to drive digital inclusion and really lead our sector forward to empower the full range of society going forward. Finally, ambitious policy actions should be taken to stimulate the uptick of digital technologies. I was glad to see that the European Commission wants 20% of the support from the EU Recovery Fund to go to digital. And I hope that Sweden will make good use of this funding to also address the question of digital exclusion, because we are definitely ready to help there. So to conclude, digital is not a binary state, but one of ongoing innovation as new waves of disruptive technologies are released to the market. From governments, institutions, to other industrial sectors and societal actors, we have all long debated how to boost digitalization and how to regulate network and services. Meanwhile, technologies advance, startups armed with new tech and business models disrupt long-established industries, and consumers embrace new ways of doing things. The pandemic has caused a global reset in how we lead our lives, and we're in a unique moment where we can build on this transformational jump. We need to now move forward jointly, now allowing for regulatory modernization and fostering innovation for competitiveness. This way, we can build a better connected society in which people and the planet can thrive and prosper together. Thank you very much, Alison, for that super insightful comment, which I will bring into the panel discussion, which we will now move to. So thank you very much for your contribution, Alison Kirkby, and we hope to continue the conversation in other forums, in the future. Thank you. Thank you. And now I would like to bring in the whole panel in the screen, and of course our researchers, and also Sara Övreby. Och nu ska jag övergå till svenska förstås. Välkommen Sara, du är samhällspolitisk chef på Google Sverige, en av de helt centrala aktörerna i den här otroligt snabba digitala transformationen som vi befinner oss mitt uppe i. Och du har ju också en bakgrund som Global Public Affairs Manager på Scania, vilket jag tycker är intressant eftersom du nu är i den digitala ekonomin, men du också har ett ben, eller hade ett ben, eller var kanske fully immersed i den traditionella industrin som nu håller på att bli helt digital. Så att det ska bli jättespännande att höra dina reflektioner på rapporten och även det som har sagts tidigare av våra kommentatorer. Varsågod Sara. Tack. Jag ser att tiden springer ju fort när man har roligt, så jag tror faktiskt att jag ska vara extremt kortfattad här i min kommentar inledning så att vi hinner prata mer, för det är alltid spännande att kunna byta åsikter med varandra. Först och främst så vill jag säga tack så hemskt mycket för att jag får vara med, och jag vill gratulera SNS och ni som har skrivit rapporten för en otroligt välskriven och vältajmad rapport. Den var superintressant att läsa och ta del av.
Och som tidigare talare har sagt så lever vi onekligen i en spännande tid. Och vi brukar ju säga att vi har en historisk möjlighet idag. Vi kan för första gången i mänsklighetens historia kombinera maskininlärning med mänskligt lärande. Och det gör att vi kan bygga kunskap och innovation kan drivas på sätt som tidigare inte har varit möjligt. Men samtidigt så ser vi ju som det som ni tar upp i rapporten att redan digitaliseringen som vi känner den idag utmanar oss som individer, oss, våra samhällsstrukturer, våra affärsmodeller och våra intäktsströmmar. Och i ljuset av det så tror jag att det är oerhört viktigt när man diskuterar ett förslag så som det som EU-kommissionen har lagt som heter och kallas DMA, att vi har ögonen på rätt saker. Att vi ser till att vi gynnar strukturomvandling som kan vara smärtsam men som är nödvändig. Att vi tar hand om människorna och inte värnar liksom enskilda jobb eller enskilda företag. Och att vi på riktigt frågar oss om det är reglering som skapar innovation eller om vi kan ha en miljö och en rustning i samhället hos oss som individer för att möjliggöra innovation. För bara som en sån snabb sak, så här, det är ju inte den inre marknaden har ju inte möjliggjorts tack vare reglering. Den har ju mycket möjliggjorts tack vare plattformsföretag, till exempel. Om man ska ta ett exempel nära mig. Men om jag också ska titta på hur vi arbetar med svenska företag så kan man ta Spotify som ett nytt och modernt exempel som vi arbetar nära och möjliggör för dem att leverera en produkt och nå ut till en global publik. Och om man tittar på ett företag som Sandvik så kan vi tillsammans med dem möjliggöra en mycket snabbare innovationstakt tack vare att vi möjliggör teknik inom AI till exempel som kan gå från idé till bearbetning på 94% kortare tid. Så med de två väldigt korta reflektionerna så kan jag tycka vi kan börja prata istället. Tack så jättemycket Sara. Och jag tänkte börja med faktiskt att haka på det här med regleringen som ju du var inne på Sara och även Allison och även näringsministern. Jag tänkte vända mig till dig Björn och ni är ju verkligen inne i det här på det här i rapporten men du kanske vill utveckla lite hur ska det gå till att så att säga skapa en framtidssäkrad reglering som inte bara alltså att liksom reglerarna inte utkämpar det senaste kriget utan är liksom redo för att skapa en reglering som funkar även framöver och kanske också väldigt viktigt som inte har de oavsedda negativa konsekvenser som vi har sett av en del tidigare reglering bland annat GDPR som ju är till för att skydda människors integritet men också har fått konsekvensen att den så att säga gör det svårare för små aktörer att klara sig. Björn, skulle du vilja börja och ge en kommentar till den här regleringsfrågan? Ja, nej, det är ingen lätt fråga att svara på. Jag, tyvärr så tror jag att regleringar som sådana, vår demokratiska process och domstolsprocess bygger ju på att det finns en viss eftersläpning i det som sker. Och det utgår vi från egentligen också att man kanske inledningsvis vill se lite hur marknaden utvecklar sig innan man sätter sig ner och börjar reglera. Men här ställs vi nog kanske inför ett problem därför att vi har de här stora nätverkseffekterna inom den digitala ekonomin, vilket gör att det kan leda till koncentration av marknadsmakt på vissa plattformar eller vissa hubs, om vi ska tala sakernas internet till exempel, att det kanske finns vissa hubs i smarta städer som kommer ha också väldigt dominerande ställning. Och vad kommissionen försöker med i den här DMA, det är ju att sätta upp vissa regler men också säga då att vi kan alltid i det enskilda fallet skruva åt de här reglerna och göra dem liksom mer case-specific. Och möjligen är det en lösning. Alltså, sådär. Sen är det sådär, man får... Det handlar ju om ena sidan en rättssäkerhetsperspektiv och andra sidan att man vill skydda marknader och man vill skydda konkurrens och man kanske vill också ha andra värden som man vill skydda. Och inom konkurrensrätten så har vi ju väldigt länge skyddat rättssäkerhet. Vi vill inte att det ska bli fel. Vi liksom vill egentligen att marknaden ska lösa det här. Och vi ser ju
rätt eller fel så ser vi nu en utveckling där det verkar vara andra mål nu som kanske... Vi är beredda att det kanske blir fel några gånger här. Det kanske är en plattform som kommer att brytas upp, men det får vi lösa liksom i efterhand, så att säga. Och, så det är en sida på det. Jag tror jag stannar där faktiskt. Tack. Tack. Då har vi har en relaterad fråga här till det här med marknadsdominans från en deltagare, Ulf Elander på Vinnova. Så jag tänkte rikta den framförallt till Robin, men även kanske du, Sara, som är närmast tekniken, så att säga, kan svara på den här. Och den lyder så här: kommer till utveckling av decentraliserade AI-system att kunna förändra monopolarkitekturen för värdeskapande med modeller och data? Robin. Ja, jag tycker det är jättebra fråga, och det kan man bara hoppas på. Verkligen, att det finns ju möjlighet att decentralisera och liksom försöka hämna den här monopolmakt liksom frammarsch. Men det jag säger är ju att även om man, det finns ju den möjlighet, det finns ju många liksom att det, alltså, grejer som hämnar detta här, alltså barriärer i vägen. Och det är till exempel idag, så är redan idag för små och medelstora företag, till exempel att när man ska få tillgång till data och så frågar efter det, så är det lättare för de företag att säga nej. Man är rädd för att dela med sig, man är rädd för potentiella konsekvenserna, även om ni inte förstår riktigt den här regleringen och vad det är. Det är lättare att säga nej. Så det är ju, den ena är ju tillgång till data, den andra är ju liksom detta här med infrastruktur, det kostar pengar. Jag är director för Ocean Data Factory Sweden. Vi kämpar med att liksom lösa en utmaning vi har med en server. Vi ska lösa en stor utmaning på havet, men vi får inte tillgång till serverkapacitet hos ett universitet eller hos AI Sweden och så vidare. För det handlar om detta system. Så det, vi måste ju underlätta för företag också att kunna få tillgång till data, få tillgång till denna infrastruktur för att kunna verkligen liksom, alltså, ta tillbaka den här marknaden. Det är, så även om man har, säga, sense of urgency är hög och säga, viktighet, importance, så finns det dessa liksom grejer som händer detta här. Och det är det som är en stor utmaning, tycker jag, för företag. Så det är därför vi måste verkligen jobba med denna infrastruktur för att underlätta, höja medvetenhet och förståelse för denna lagstiftning runt datadelande och så vidare. Och också se till att både de som har data, de ska få data, liksom, verkligen förstår, för att det inte är redo, där det blir lättare att säga nej. Tack. Sara, vill du komma in? Ja, jag tror att det som oroar mig när jag tittar på lagförslaget och kopplat till den fråga som har ställts är ju att teknikutvecklingen går väldigt, väldigt fort. Och det vi ser, precis som ni har sagt här några av er, så är ju vår möjlighet och vår förmåga att lära och förstå samtidigt som vi springer någonstans en central förmåga som vi alla behöver utveckla på något sätt. Och därför också, om man liksom mer specifikt ska kolla på DMA-förslaget, så tycker vi att det är väldigt oroväckande att man på förhand vill säga vad man får och inte får göra. Det blir lite som när vi införde så här forskningsförbud på kärnkraft i Sverige. Vi har bestämt oss för att det här förfarandet, utan att exakt veta vad konsekvenserna av det förbudet blir, är fel. Och det på något vis tycker vi är även om vi ser och förstår vad man vill uppnå med förslaget, och vi ser att vi är stora och vi är tacksamma för det intresse och den granskning vi utsätts för, så tycker vi ändå att man hamnar lite snett i och med det att man liksom på förhand vill säga nej, men så här får man inte göra för att det beteendet är fel. Oavsett vad det sen leder till, så är beteendet i sig fel. Så kan det ju vara, såklart. I vissa fall vet vi att vi ska inte mörda och sådär. Men just på det här området så kanske man inte kan ha ett så digitalt svar innan man vet konsekvenserna. Sten, du nickar. Vill du komma in? Ja, kanske lite grann. Jag kan hänga på det Sara sa tidigare, att syftet bör ju vara att skydda konkurrens, näringslivsdynamik och tillväxt, inte att skydda konkurrenter när man reglerar och så. Och det här gäller ju såväl konkurrensrätt som regleringar. Regleringar är ju inte kända för att befrämja innovation. Samtidigt så finns det ju ett antal ekonomiska frågor där som kanske marknaden inte löser av sig själv. Och då kan det vara motiverat att reglera. Och en marknad där man har som reglering är till exempel telekommarknaden.
Men där är man också medveten om att det sker viss innovation, kanske inte lika mycket som på de här digitala marknaderna, men man tar ju också viss höjd för det i regleringen. Man har så här tre kriterier. Anordningar som, där man tänker sig att de här regleringarna kanske inte ska vara för evigt. Det finns sådana här sunset regulation, om man tänker sig att man behöver ompröva regelverken med jämna mellanrum. Där har man ju sådana här företag som är reglerade som antas som marknadsmakt, och då får man ju ompröva det eftersom om det här fortfarande gäller och så vidare. Och nu de plattformsregleringar som ligger, det är ju förslag. Och förlag kan man ha olika synpunkter på. De kanske inte är perfekta på alla sätt och vis, och det kommer väl att visa sig nu i den diskussion som följer. Men jag tror att på innovativa marknader så kan det behövas regleringar, men det kan också behövas en ödmjukhet för att de här regleringarna kan behöva förändras över tid. Tack. Rickard, Alison Kirkby, Telias vd, hon var ju inne på det här med behovet av investeringar i nya företag och även i teknikutveckling och även då dels från den privata sidan, men också så här rätt förutsättningar för att göra stora investeringar. Har du någon kommentar på den delen som ju handlar mer om att så här främja innovation och göra det lätt att ja, investera och utveckla? Nej, inte så där mer än de här, alltså jag vet inte hur mycket av det som är specifikt för digitalisering egentligen, utan det vi brukar säga, men det är en god tillgång på riskkapital, välfungerande kapitalmarknader är naturligtvis centralt för det. Förutsägbarhet och stabila regelverk är ju naturligtvis också någonting som är, vi alltid brukar tänka är centralt i det här, att under vilka förutsättningar kan vi gå in och investera här, vad kommer att gälla framöver. Framtiden är alltid osäker, det är därför den är framtid. Men det är klart, ju mer man kan ha av det, desto bättre är det och desto bättre kommer det fungera. Jag har en fråga till vem som helst av forskarna som känner sig manad. Ni skriver ju i rapporten att konkurrensen skärps tack vare teknikutvecklingen och att, alltså att säga, data kommer helt enkelt vara en liksom oundgänglig konkurrensfördel, att vara datadriven i sin affärsmodell och i sin forskning och utveckling. Och en del av det som ni talar ganska mycket om är ju det här med att då är det viktigt med tillgång till data, och där har vi ett konkurrensproblem. Och nu har vi också tagit upp det här med att infrastruktur måste också finnas på plats, som du sa, Robin. Men hur ser det ut med kompetensen? Alltså de här företagen i Sverige, om de skulle få tillgång till data och infrastrukturen skulle funka, skulle de veta vad de ska göra med all den här datan? Björn, du går på handen. Varsågod. Jag kan kommentera efter Björn. Varsågod. Jag tycker det är en intressant fråga. Det är lite den som ställdes tidigare om det här med AI och om en decentraliserad AI skulle lösa problem. Så vitt jag kan se, med den diskussion som har varit i de forskningsgrupper som jag är medlem i, så är ju inte, verkar ju inte tillgång på AI eller liksom the black box software, det kommer inte vara det stora problemet i framtiden. Det kommer vara open access, det är inget problem alls. Utan det som är problemet, det är datatillgång. Och där vi måste ha stora datasätt liksom, för att kunna använda och applicera den här på. Och med det kanske jag som har gamla nyheter. Men vi ska inte underskatta den här att datatillgång kan vara väldigt viktigt. Robin, varsågod. Nu är ni klara med rapporten, så nu kan ni börja så här, tycka olika igen. Varsågod. Ja, nej, det är okej. Nej, jag håller med Björn. Det handlar om tillgång till data. Men när man får tillgång till data, det är inte bara liksom, oh, wow, let's go. Alltså, det är ju otroligt mycket som måste göras med data för att ens kunna börja köra en algoritm på det. Alltså, det är ju 90% tid går att få data i en strukturerat sätt och hantera missing data, och hantera obalans i data, se till att man inte gör någon oetisk liksom, körning på det och så vidare. Och den kompetensen tror jag, det är det vi måste höja också. Det är inte bara för det algoritmbiten, det är ju en mikrodel det jag sett i de projekten som jag jobbat med, och den projekt som vi gör med Vinnova just nu, att utvärdera detta här med AI och innovation management och så vidare.
det är hela denna processen i till. Det är inte bara alltså, tillgång till data, men grejen är att du måste ofta blanda ihop olika datasätt. Du har, hur ska det ändras över tid? Ska det uppdateras? Det är ju jättemånga frågor som måste tas hand. Det är den kompetensen jag tycker att vi måste också verkligen höja bland företag. Det är den förståelse, för det är det vi säger, just förståelse för komplexiteten. Tycker vi har inte på ledningsnivå och vi har inte den kompetensen tillräckligt i Sverige heller för att kunna köra detta. Sara, du vill komma in. Nej, bara att bekräfta det som ni säger, men också bara liksom just vad som görs också globalt utan färdiga regleringar är ju både att vi som företag till exempel delar just datasätt med forskarvärlden och med andra aktörer. Och sen så arbetar ju också de stora plattformarna för att bygga upp en standard kring den data. När du använder en Google-produkt så kan du ju reglera vilken slags data får Google samla in när du använder våra produkter och hur får vi sedan använda den produkten. Så du som användare bestämmer ju de inställningarna när du börjar använda vår produkt och jobbar kontinuerligt för att få människor för att förstå och göra aktiva val i de här två fallen. Men sen när du har gjort det och antingen är nöjd med tjänsten eller missnöjd med tjänsten, då kan du alltid plocka ut din data från Google. Det heter Google Takeout. Så då kan du säga, nej men nu vill jag ha en kopia. Och så vill jag ladda upp den hos någon annan aktör. Eller så vill jag ha en kopia och radera det som jag har hos Google. Så att du har liksom hela tiden då som användare och genererare av den här datan. De här valmöjligheterna och alternativen. Och där jobbas det då globalt på att just öka det som EU-kommissionen vill också uppnå i sin lagstiftning. Att just hur ser vi till att få en standard och en interoperabilitet. Och så att de här liksom flödena kan röra sig snabbt. Så det är ju liksom en av de sakerna där man kan titta på vad som redan görs, där du inte kanske behöver införa då hård reglering som är för statisk och för oflexibel över tid. Men ändå då få snabbare avancemang inom det här området, både i EU och globalt. Och bara för att också komplettera lite vår syn på DMA, så det som är bra med DMA någonstans är ju att man försöker harmonisera över EU. Utmaningen mycket med EU-lagstiftningen är att det blir ett lapptäcke och att det blir, man försöker på EU-nivå göra en harmonisering, men sen blir det ändå olika implementering. Man har olika lagförslag som försöker hantera samma problem i många olika tidsrymder eller i olika silos. Så att just det här helhetsgreppet och försöka få till en harmonisering, det skulle ju gynna så att säga den inre marknadens fortsatta utveckling. Tack så mycket. Sten, jag tänkte lämna över till dig för en slutkommentar från rådet. Om man nu ska sätta tänderna i er rapport, vad ska man ta med sig när man är klar? Jag tror det finns lite olika saker att ta med sig beroende på vad man har när man kommer in i det. Så att ett bidrag är ju att vi försöker ge en överblick över den här diskussionen. Och då kan man ta med sig hur digitalisering påverkar konkurrensen och få läsa om de mekanismer. Det är också en liten update på vad är det för regleringar som finns reglerande som rör konkurrens och vad är det som är på gång. Och eftersom vi är mitt i det så är det också lite spekulation om vad som kommer att ske. Så att det ger också en liten blick in i framtiden eller hur man ska tänka på det och sätt att tänka på framtiden som Robin har formulerat och så. Så det är väl kanske de tre grejerna. Tack så jättemycket och då är det dags för mig att tacka rådet och tacka dig Sara och även våra tidigare kommentatorer och självklart också er i publiken. Jag rekommenderar er verkligen att läsa den här rapporten. Den är en liksom fantastisk överblick över det här regelkomplexet i det vardande som ju inte är helt lättöverskådligt. Och jag uppskattar verkligen också att ni gör den här väldigt liksom pedagogiska genomgången av de här grundläggande mekanismerna och sen så även ger konkreta exempel och även blickar in i framtiden. Och vi på SNS kommer självklart att fortsätta att belysa digitaliseringens effekter på olika delar av både näringslivet och samhället. Så stay tuned.